I don't understand. Oh, yeah. I don't sleep. To see like. Yeah. Shit, wrong on my thing. We're safe for now. I'm reloading. Oh no. I need to evac a little further in the mall. Oh, God, I hate malls. Ja, det är det faktiskt helst. Samtidigt på innan. Ja, det är det faktiskt. Got some chest battles. What the? Real good. Can you stop shooting me? Du togs, mooi. Och du känns inte varför jag nej. Vi kan ta med så direkt och köra det gick för. Hey man, that hit me. Du kan inte tacka först. First aid kit here. Du kan inte tacka först. First aid kit here. Jag vet inte vad det är. First aid here. Jag vet inte vad det är. Du ska bort det. First aid. Ja? Man, I love malls. I do. Once I was in this mall up in Atlanta, and these guys They got were the shoe on dancing that for guy. like money and stuff. And my friend Dave and I was all like, Chuck, Nick. Safety. Reloading. Ja, det är. Stanna bara. Reloading. Ja, just det. Alltså, är det en pills? Shit, det var det. För att det ska... Down that escalator. By now. Jag har problem med kontrollspann. Guys, need. Holy shit! Oh, headshot! Charger, give Oh. up! Let me give up! Okej. Här. Jag ser han tar armen. Okej. Reload. Shit. Värst nu, inte bort kommer här. Därför var det där coolt. Reloading. Reload. Evac this. Ja, Reloading. reload. Yeah. Jag kommer hit. Han är Här uppe. så en jeff att spela på kön. Det ser väl som Du har inte kommit till rescue i åkton på den här vägen. Alltså kastet på dig, han ser om det. det var jävla spotter. Botten moje där det blir jag till. Where's the store? Vad gjorde jag? Ah, där! Fria! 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 Nej! Jag kunde inte se det. Reloading. Han tar det. Reloading. Alltså blir Got det. a defib. Aj! Look out. Oh yeah! Ah, nej! What the fuck, Fria? Onkel rakte en witch. Alltså coach rakte en witch, onkel All right, inte. now I'm back. Jag var dock smashed i botten, jag körde han med något shit. Han skulle nog köra coach. Jag vet inte vad det är. Han där ska fighta män, han ska fighta typ. Grab a ball. Det var gott det. Come to me! Ah! Oh, fuck! Just the man är bäst. Reloading. I got a feeling so I'm gonna get us some attention. Jag ser vi ska öppna. We got Klart! Fria! Come on! Fria! Ett! Hold! Church! Jag
säg att det ska komma. Bria, det kommer köpa ut. Bria, kom nu. Vi har larmer, kom här. Nej, det kan inte köra. Oh yeah! Alla blir där! Allt tuffare flashlight. Oh no! Jag är också för jockey. Jockey! Ett bom som den där bröda vinter i. Bria, Jockey! Nej. Jag dör! Let's go! Men där då! Han har bra. Charger. Bria, så där, what the fuck? Tack, satt det där? Ja. Is that what the okay, dude? Son of a bitch! Mamma! No! Kan vi så sappina här? Die, you son of Jag a... måste se mig forma där. Keep going, buddy! Oh ja. Tack motorcykeln. Kill the Oh, fuck out. Detta har med mig. Kan inte räcka någon? Har du... Det var inte. Vi ska heala, man! Oh! Ja, GG sådär. Boomer bile. No, du vet escape. Köpa knappt den. Fucking... Ja. What the... Nice! Nice! Nice. Reloading! Oh no. Evan, oh nej. Bria! Oh my... Hur det alltid är. Reloading! Han ser ut att önska det. Har inte börjat med mig. Jag är cool. Only focus on us is all Oh fuck. Reloading! Checka det ut. You get all! Reloading! Ah! Jag tänkte köra saker som att det är en video. What you gonna do? What you gonna do? Haha, you're safe. Suckers. What you gonna do? Räka snipern är bättre till mig. Tid. Talje, jag Jag är vet inte. inte. En annan räka. Det är snackar från kolla bort nu. Inside! Är det långskjutbana? Get inside! Ja, det är bara för man. Okej. Alright. Ja. Look at this.